Kjell, kan inte du göra ett intro idag? Jo, ja. Du får kolla in kameran. Ja, tjena. Nu ska vi trimma mopeder idag och flygmaskin lite varje. Förra gången gick det inte så bra. Vi lyckades inte jättebra. Nu, nu! Oj. Jag leder ändå länge. Nu är det en ny cylinder, 70 kubik ska på, ny förgasare, munstycke, alla kommenterar, du måste byta munstycke. Så jag ska byta munstycke och insug. Alltså gör inte det här, det sa jag förra gången också. Men gör inte den här 80 minst idag. Nej, men då skiter jag i det här. Alltså jag misslyckades ju med en grej sist. Det var att jag hade köpt ett rör som inte passade till den här modellen. Idag har jag köpt ett nytt trimrör. Här i lådan ligger det. Ökar ändå från 23 till 30 sist, så jag var ju nöjd. Den startar jättefint, det går fortfarande fint. Men jag vill ha ett snyggare och bättre rör på. Grejen är så här att jag har redan tagit bort den här som jag gjorde i förra videon. Då tog jag bort den här hela bulten här. Och det gjorde nog att det blev lite kraftigare. Mm. Om det var någon strypning där. Men jag vet inte hur mycket mer effekt det här röret ger. Men det är det jag kan testa. För om jag ska byta cylinder och maxa den här mer, då måste jag stärka upp hela ramen och skit. Det jag ska göra först är då, jag ska byta CDI-boxen. Det är ju den som gör alltså begränsa varvtalet. Kolla, här sitter den jäveln. Den. Ja. Den ska vi ta bort och så sätter vi dit en ostrypt CD-box. Byta förgasare. Förgasare och munstycke. Och insug. Och innan jag byter till munstyckebik, då ska jag ut och testa. Jag har köpt en 24 mm förgasare. Vi har ett problem. Det är att jag är ju så jävla dum så jag köper inte ett nytt insug. Det beställde jag igår och det har inte kommit. Så frågan om den här slangen kommer gå på här. Jag kan visa hur det ser ut. Om vi kollar här. Så behöver vi alltså en ny insugsbricka och slang. För att det ska passa på den här. För den här är 4 mm större. Sen sitter en strypning här i också. Och är det så att jag får på slangen på den här nu, på den nya. Så får vi fila upp, Kjell och jag, vi får fila upp den här jävla strypningen och lösa det på det sättet. Och sen har jag också köpt ny cylinder, har jag gjort. 70 kubik. Och vet du vad jag tycker är extra kul? Nej. Det är när jag tappar ner den här ringen i själva motorn. Ja. Och så ska du gräva upp den med en fiskelina. Kamringen? Ja. Ja, men det är opraktiskt att göra det. Det är det värsta som kan hända. Det är när man sätter på den här själva ringen som håller kolven på plats. Många som tappar ner den motorn och sen är det kört. Jag tar av kåporna nu. Dels för att göra det enklare. Jag har ju köpt lite guldfärg då, va? Men det står på nätet att är den i guld, då går den snabbt. Niklas. Mm. Du vet det här som jag bara, jag ska byta ut den här skiten. Den här gamla CD-boxen. Mm. Ett blinkersrelä. Nej. Ja, den ska du inte röra. Vad fan sitter CD-boxen då? Alltså alla säger att den ska sitta här, men det gör den fan inte. Ja, nu sitter själva röret. Vad jag fattar som säger det här själva trimbrickan som gör, alltså det är det som gör att röret ger extra effekt. Det är själva trimeffekten då. Ja, typ som att du sätter en vinge på en sportbil. Det här kanske är så här 7 km i timmen i den här. Alternativt 6, att det är liksom 2 km där, 2 där, 2 där. Mm. Och så sätter du den på så. Mm. Funkar inte det, tar jag av den och då blir det som att jag drar pluggen istället typ. Mm. Nu är vi kommit till det här problemet med förgasaren, eller insuget. Diametern är otroligt mycket större på den nya. Titta, Kjell! Här sitter ju för fan en jävla plugg ju. Den här ska ju bort. Man kan kalla det skit i förgasaren. Det här är skit i förgasaren. Och skulle vi kunna få bort den och få på slangen, då är det väl görbart, Kjell, eller? Ja. Så ska det se ut. Oj. Ja, det är klart. Vad fan? Det går snabbare nu. Ja, det gör det. Det gör det verkligen. Det går snabbare nu. Jo, det gick snabbare. Ja, det gjorde den. Det gjorde den. Det såg jag. Jag kände bort den, va? Den är segare i starten. Men sen när den valvar ut, då bara brrrr, vibrerar lite. Ja, det var skoj som fan. Jag tänker att jag byter förgasaren först. Det här är ju en trimförgasare och så med ett luftfilter som ska vara bra. Det är ju, nu byter jag insug och munstycke. Det är ju redan 90 munstycke den här. Mm. Jag ska testa det ut och köra och se om det ger någonting. Men jag tänker att jag vill testa det innan jag byter cylinder. Pinsamt, Kjell är ju fan dubbelt som man säger. Han sa, nej men här är ju en svart liten låda. Jag har ju stått och tittat hur, jag har ju lyst runt här. Men den är ju där.
Och jag har googlat och jag visste att den var på högersidan, men ändå hittade jag den inte. Jag blir inte involverad i den här trimningen nu bara, va? Jo, du är men jag är så jävla rädd och kriminell. Jo, men så här är det. Det kan vara så att du får 2-3 år fängelse. Men det är inte, inte mer än så. Men jag kan få samhällstjänst då kanske. Det kan du vara. Ja. Kan jag få vara hos er då? Då kan du få vara hos oss, ja. Ja. Kör en samhällstjänst hos oss. Jag går bara runt och mysar här nu. Jag frågar om jag vill ha hjälp, ingen vill ha mer. Och jag som har lyckats så bra. Skyll dig själv. Vad får jag lyfta bort cylindern? Ja, jag kanske lyfter upp den. Det är kylkanaler, det har inget inne slitage i den. Så väldigt fint ut cylindern. Nu! Nu händer det grejer. Vad händer nu? Nej, men du, nu är, här är kolven. Här på ska vi sätta den nya cylindern. Vi ska byta den kolven och sen montera upp skiten igen. I med kylar skiten. På med förgasare. En ny kylbox. Ja, här får nog faktiskt Kjell hjälpa mig. Jag litar fan inte på mig själv nu. Jag vet hur jag ska göra, men... Eller ska jag våga ta den? Nej, det kom. Jag vet hur jag ska göra. Nej. Har vi nu en jävla tur så passar den här kolvbulten i staken, i den här lagringen där. Vilken jävla tur du har. Kjell, vet du vad? Mm. Vi har det lite mysigt nu. Eller hur? Det är lite mysigt. Tycker du? Ja. Oh. Det första vi kommer göra det är olja in kolven. När vi har gjort det så kommer jag personligen olja in Kjell. Oh. Du vet vad? Oh. Han gillar det. Fan vad oss. Värsta gubbar jag jobbat med hela mitt liv. För den ska ju vara... Var är CD-boxen? Men då är det något fel på den, eller så vill den inte bara. Nej, exakt. Problemet är ju då att då har jag strypt varvtal på den här. Med original CD-boxen. Men du, den kommer göra 90 lätt alltså. Det är fan lite farligt. Det verkar inte som att CD-in gör någon skillnad. För den varvade ju. Ja. Gamla förgasaren hade ju en... den hade ju choken och gasvajen. Och den nya förgasaren har ingen chok och det hela toppen ser inte alls likadan ut. När man gasar så händer liksom ingenting i förgasaren för vajen är för lång. Så nu måste vi försöka lösa, ta den gamla kröken och sätta in här. Men du, går inte de gängen i där? Jo, jag tror inte de gör det. Så... Gör inte det, va? Nej, för stor. Jo! Du, Kjelle! Det är ju som jävla tusen. Vad i helvete, Kjelle? Det är samma jävla gänger på toppen av förgasen. Ja. När vi får igång den här, jag tror 90 alltså. Ja, det här kommer gå som ett skott alltså. Ska vi ut och testköra kan jag säga. Ja, det är stadiga. Glädjemätaren säger 70 i alla fall. Ja. Jävla gött. Det gick som ett skott alltså. 63. Nu det kan inte stämma. Vadå, det 63. Ja. Tackar. Blir det rätt? Mm. Ja, jag får alltså, cylindern är på. Nej. Jo. Jag har 5 minuter kvar kanske. Ja. Nu är det bara topplocket som ja, ska bara på med det. Ja. Ja. Och så har kröken och lite det. Jag häller i tillbaka kylarvätskan. Rinner kylarvätska ur förgasaren nu. Så det är något jävligt i cylindern säkert. Nej, kommer inte starta. Jag var ju helt säker på det. Jag kör sista trimmet här nu. Kan jag rekommendera så byter ni rör, sätter på trim. Jag har trimförgasare också. Sen tog jag bort luftfiltret. Det är bra att ha hyfsat med luft i för att stoppa motkraften. Kjell, för fan! Akta räven!
Vad händer? Vilket jävla stund det blir. Ja, men nu bara gasar. Det spelar ingen roll. Nej, men du, den gasar hur mycket som helst, eller? Ja, ja. Vilket jävla stund. Det händer ju grejer, titta. Ja, det ser för jävligt ut. Men det gick bra nu. Den gasar som fan nu. Ja, alltså, det gjorde den. Ja, men det, vi får göra så. Ja, nu tar du det till köpcentret. Han behövde inte ens gasa, du vet. Vajen är ju för kort. Då är det kanske att den behöver mindre. Den kanske behöver typ så här 95. 94. Ja. Det kanske behöver 93. 93, ja, exakt. Jag 92. Tror fan det. Ja. Jag bara, egentligen skulle man ju köpt ett från typ så här 85 till 95. 95. Eller 100 har varit det bästa. Ja. Fan också. Vet du vad det absolut dummaste är? Det här kan inte vi åka och göra imorgon. För att det tar några två dagar att få det hemme. Det är verkligen det som fattas. Det är ett rätt munstycke till förgasaren. Det är det som fattas. Du är gud! Fan bra! Alla behöver en käll i deras liv. 70 kubiken, det har vi satt på. Förgasaren har käll fixat så att den funkar. Fan vad bra käll! Det var frotten, alltså det med vajern igår. Vad sa du det var? Alltså det sitter ju en throttle här i, den var ju halvvägs då, så det betyder att den gasar till hälften, så det var därför. Så det var ju, vi trodde först eller att det var luft eller någonting, men det var den. Alltså så här är det, vi måste hitta dynamiken mellan luft och bensin. Nu får den för mycket luft eller för mycket bensin, så vi ska, tändstiftet ser fint ut, det är brunt och bra, och hitta vad fan det kan vara. Jag var helt säker när vi satte på de här kolfiberantagen här. Att det skulle funka. Att det skulle funka, men det hade tydligen inget med det att göra. Men det låter annorlunda idag. Nej. Ja, det är det. Inte nu då? Nej, inte nu, nej. Men alltså, igår kunde han inte ens gasa så. Mm, alltså. Nej, det var inget sånt snabbt vrid på den igår, nej. Nej. Jag får bara halvgas. Va? Ja, för nu när jag var här ute så drog jag lite och då hörde jag den. Men sen dog den igen. Alltså vi måste in i förgasaren. Kan vi ta, nej, vi kan ju ta lite skit. Ja, men måste, då är det gasvajen som är. Ja, det är gasvajen. Den måste tajtas. Ja. Det går inte tajtas mycket. Ja, det gillar att tajta till du. Mm. Det är Civix. Jag gillar det. Han växer nu. Helvete. Helvete. Jävla tur. Helvete. Nej, fan, han måste ha hjälm. Hej, han bara stack. Kan du kolla rätt i på? Nu går den ut av helvete. Ja, då ska vi... Den har hjälm på i parken, för den går ut av helvete. Men, säger du? Klart vi har hjälm. Nu är jag bara testa bitar. Så bara vi testa starten. Det kanske går. Kanske är något jävla mirakel som hänt över natten. Du. Samma skit, vet du? Ja, fan vad pressat. Men vilken sa du att vi skulle ta av då? Kickarna, aha. Jag ska bara testa. Jag sa ju det, men nu ska vi testa att kicka då. Brorsan, det är tur att jag är här alltså. Du är färdig. Och vad har vi lärt oss av det här nu, Kjell? Kicka igång bilen. Nu lyssnar vi på de unga ibland. Ja, det är ju mig. Nej, det är helt otroligt. Är inte det här ändå för härligt? Några grabbar testar sig fram, diskuterar, spottar snus och dricker kaffe. Kommentera gärna om ni vill att vi ska göra något annat med Kjell och hans flygplan.
Skriv kommentarer och likea det, så får vi se vad de säger. Vad ni vill att vi hittar på också. Ja. Sätta Kalle på vingen, nej, det är roligt. Det är Lukas bucketlist. Jag såg en film, den ligger redan på YouTube. Det var en pilot och så hade han en passagerare som är tjej. Och hon sitter där, vet du, och hon börjar fjäsa sig och hålla sig i benen. Så är du inte klok, jag sitter och flyger. Vet du vad jag tänker? När du drar såna här historier så pratar du om dig själv i tredje person. Jag vet det, det var ju du som gjorde det. Honky ponky. Jag och Kjell har varit iväg och fixat en vajer nu. För nu har vi alltså sett då att från gashandtagen ner till förgasaren så är det som en liten spärr. Och den har vi tagit bort nu då. Så att vi ska dra ny vajer så att det inte är någon spärr. Så det är en hel vajer bara från gashandtaget till förgasaren. Mm. Den ska vi koppla på nu. Och då ska det gå bra. Och det här blir liksom sista försöket. Nu har vi gjort... Du ser ju, den är helt nedtrippad nu. Nu har vi fan gjort allt alltså. Funkar inte nu, då är det annan skit. Nu är vajern på plats. Vet du vad jag känner, Jonas? Nej. När du står här och pillar med muttrar och sådär. Nej, det är hett. Det är sexigt. Ja. Det han kan nästan vara min kroniker, va? Ja. Du kan nästan titulera, för jag är lite imponerad faktiskt. Alltså, du är imponerad. I alla fall du och jag kanske ska starta något tillsammans då. Kjell, om du jobbar med det du är bra på, så jobbar jag med det jag är bra på. Jag vill inte nedvärdera det, men du förstår. Jag fattar helt. Vi startar klipp och trim. Kjell och Jonas klipp och trim. Ja. Jonas är frisör. Ja, exakt. Mm. Det var det jag tänkte. Jonas är frisör och Kjell är trimmad. Oh, Jocke! Var du med Emily i lördags, eller? Var du med Emily? Rallo, de sa att du var med Emelie lös. Ja, jag sov över en natt på. Jävlar. Vänta, hört du. Fan, alltså. Vi spelar en puttekula till trä typ. Ha! Kom igen, så fan, fattar du inte hur du rör sig. Ja, där. Ja, men det, nej, nej. Men det är när jag kommer över 60, då ger den. Jag lovar. Ja, det, alltså. Fan också. Jonas, vi ska starta där borta. Ja, vi får starta där borta. Ja, vi kommer starta. Men fattar, där är slutet, det tar man bara. Jag vet, det sista tiden bara. Fan, vad tröttsamt. Mellan ja, vad fan, Kjell. Kjell. Kolla. Så. Det här har tagit fan 2 dagar att slutföra. Ja, inte jättelång tid för mig, men jag har funnits där som stöd också. Moraliskt och skiftnyckelstöd. Ja, precis. Vi har tassat oss fram, vi har gråtit, vi har skrattat och vi har blivit förbannade så in i helvete. Ja. Kalle, skulle du kunna börja med att visa vad du har gjort på din moppe? Ja, nu ser man inte. Men jag gjorde i första videon bytte jag till en trimförgasare 13 mm. Det har alla skrivit på nätet när jag sökte det man ska göra. Och sen så tog jag bort luftfiltret för att det fick inte plats det jag köpte. Det är supertajt här inne. Sen så köpte jag till denna videon då, så har jag köpt ett nytt trimrör. Och det har gett resultat. Det andra jag hade kunnat göra, det är i så fall om jag hade bytt till en annan cylinder. Men då hade jag behövt stärka upp hela ramen, som jag sagt innan. Och det hade tagit en vecka, det hade inte gått. Jag har pumpat däcken också, det blev en jävla skillnad också. Det ser som att de fortfarande är hårda. Ja, jag älskar den här moppen. Alltså jag älskar den. Jag har bytt färg på den ju. Ja. Den är guldig nu, vet du vad guld betyder? Vinst. Snabbt som fan. Champion. Ja, vad har jag gjort mer? Jo, jag har pumpat däcken. Och sen till det roliga. Jag har ju kvar samma trimrör från förra gången och det gav ju ingen effekt alls. Nej. Men den här gången så har vi satt dit en Polini 70 kubiks. Fan vad det blåser. Vi har satt dit en Polini 70 kubiks cylinder. Inget mer än så där egentligen. Men här kommer det intressanta, för det är original insug, alltså in här. Men vi drog pluggen till den. Och sen har vi satt på en 24 mm förgasare och så fick vi ju dit luftfilter också. Tog ni mitt där, ja? Ja, precis. Det var det jag tänkte få plats med in, det gick ju inte. Det är ju större än din mobil. Ja, så det jag fick höra från folk som kunde detta då. Då sa de att är det 70 kubik och 24 mm förgasare, ja men då kommer det gå som fan. Det vi har gjort på den här, det är då röret är ju sen förra gången. Variator ringade ju sen förra gången. Men den här gången, alltså vi har slått på stora trumman. Det är ny förgasare, 19 mm förgasare. Nytt luftfilter, nytt insug som passar förgasaren. 70 kubik cylinder med allt, inte vevstak utan ny kolv bara, men och 70 kubikar då. CDI-boxen, den har vi här. Är den? Den nya CDI-boxen, den ska ju göra så att varvtalet, det blir inget varvstopp. Vi har liksom inte riktigt fått till det. Nytt munstycke också, nu kör vi med 100 munstycke. Ny gasvajer. Ny gasvajer har vi varit och fixat på i Säve så att det inte finns någon stopp på den. Vi har fixat som
fan alltså. Ja, men den vill riktigt inte prestera ändå. Det är liksom när man kommer upp över 60, då börjar den gasa som fan. Nu kommer han på ett nytt kommer fyrhjuling istället, känd. Vet du vad? Så här. När man kommer upp i typ 60, då känns det som att det händer någonting, för då börjar den varva ut ordentligt. Så jag kommer ta lite fart ifrån gräset där. Hoppas på det bästa. Det här är ju kevlarbyxor, så ramlar jag så bryter jag inte ner det kanske. Vad toppade du i förra videon? 57 va? 58. 58? Ja. Vad tror vi idag då? Jag var ju uppe innan vi bytte till 70 kubikan, så var jag uppe i 70. Ja. Så jag tror inte jag når det idag. Igår ja, just det. Igår. Vet du vad? Om det är så att jag når det, då är det för att jag har väldigt lång startsträcka. Ja. Vi ser. Jag kommer köra några gånger fram och tillbaka tills jag känner att den... Gör det. Jag tror som det ser ut nu så skulle jag gissa att nej, jag tror han ligger ungefär det är 55-60, ja, någonstans där kanske. Jag vet inte. Jag tror 62 då. Vad tror du? Jag tror 54. Ja. Ja, du vet, den dör ibland. Vad har vi för resultat då? Ja, den är laglig. 56. Ja, vad sa jag? 54 va? Ja. Jag fick upp den i 70 utan 70 kubikar. Nej, det här är ju... Ta den jävla telefonen och hjälmen. Om man skulle lägga mer tid på det då kanske. Då tänker jag att man kanske skulle byta lite variatorvikt. Kanske något jävla munstycke. Ja. Fuck off. Jag måste ändå säga att din är ju typ svårast att gissa på, för vi vet ju ingenting. Jo, vad var den förra gången? Nej, 23 var den ju från start. Ja. Jag fick upp den i 30 i förra videon ju. Ja. Du kan, alltså om du har nu har jag nytt rör. Har du 30 nu igen, då har du kommit tvåa. Ja, nu har jag nytt rör och pumpat däck. Ja. Jag säger 43 km i timmen. Åh herregud. Nej, 37. Kör vi! Kom igen nu! Kom igen nu då, kom igen nu då! Jag tror till och med han kommer kan gå snabbare lite nu. Snabbare nu i medvinden. Ja. Toppfarten han får här nu, det är 45 kanske. Nu har han ju max va? Det låter som max. Kom igen nu då! Det bara skakar alltså. 37 Kalle. 38 km i timmen. Ja men det är bra. Det är fan. Det får jag vara nöjd med. 1 km i timmen ifrån. Då vann jag hela tävlingen va? Grattis. Men om vi säger alltså från dina första 23, då är det otroligt bra procent. Ja, alltså. Det här röret gjorde susen alltså. Det gick ju 30 innan. Ja. Men det här röret så ökade med 8 km. Ja, det är jättebra. Nu får ni gissa då. Grand final. Vad tror ni? Jag tror... Din gjorde 70. Jag tror 85 kommer upp i. Ja. Nej, vad gjorde din Lucas? 69 eller 70? 70 efter jag hade du fick ju en... skippat lunchen. Vad gick den original? 69? Ja. 69. Ja, jag tror 85. Ja, okej. Okay. Ja, jag tror du kommer upp i 88. Ja, det kan nog göra närmare 100 km. Tror du det? Ja. Ja, jag kör då! Ja. Det låter som en jävla raket. Vad i helvete? Alltså Lulla vill Lukas på Sjöspans min också. Han tycker att han är så jävla kung. Ja. Han lutar tillbaka. Jag vet inte exakt. Och så sågs att han... Men du, tänk åka med den ner på stan. Ja. Det är bromsar då för det helvete. Ja, det är ju när. Det är gött också. Kom och hoppa. Woho! Woho!
Jävlar! Kolla kåpan åkt av! Jag har kåpan åkt av! Ligger på gräset? Nej, men det hängde ut! Men du, fy fan, den är livsfarlig där jäveln! Helvete! Men när ni åker hem i eftermiddag så sätter jag tillbaka originalet. Ja, men det är bra. Det där är farligt. Sista försöket. Det är medvind häråt. Jag tror det är över 100 alltså. Alltså, han har ju tagit oss med marginal. Vem försöker han slå nu? Nu kör du. Vad är det? Kolla kåpan. Nej men, det gick så jävla snabbt. Skulle kåpan lossnade? Kolla! Den bara sprack. Den bara, jag har inte... Oj, kyla också. Jag rinner vatten. Den går som fan! Ja men, den här är nog uppe i 90... Ja, jag har... den har inte varvat ut på den här säcken, men jag har... 94. Vad tror ni? 98. Nej, jag tror fortfarande... Jag står kvar med 85. 74, 75 någonting. 85. 85 tror jag. Jag har inte fått max här, men den max nu står 95. Oj! Jävlar! Vilken vinnare du är! Ja, det är fan, det är bra jobbat, Kjell. Jag har jobbat, det är du som kör. Men du vet, fan vad alla snackar skit när man var 15 som hade trimmat sina och sa att de var uppe i 100 tid. Ja. Alltså det var ingen jag kände som gick så här. Och det är många som har skrivit på Instagram också. Jag fick upp min Aerox i 120. Det går inte. De kan inte ha varit 25 km snabbare än vad det här är aldrig i livet. Det ser helt sjukt ut när han åker. Jag trodde det skulle vara lugnt. Jävlar, man blir skakig. Helvete. Ja, men det är alla stjärnor är sådana. De kommer i mål och så. Nej, det var så jävla kul. Vunnit, för fan. Ja, du vann, Lukas. Ja, men jag tror det hade varit konstigt med en sån här crossmoppe, så tror jag att man har stora fördelar faktiskt. Du, ja. Vet ni vad? Nu får det fan vara nog. Nu kör. Nu får det vara bra. Nu är vi klara. Nu ska Kjell ta bort all trim, göra dem original. Det kommer ta ett tag. Men du får göra det. Ja, passa på att ge lite kärlek till Kjelle också i kommentarsfältet. Ja. Och så kommer jävla hjälte. Du vet man kommer få kommentarer. Ja, fy fan, du skulle gjort det där. Nej, fy fan, du skulle... Varför bytte du inte den där? Släng en tumme upp och applåd för Kjell. Ha det så bra. Jag tror det där är ju som han.